Vill du spy? Jag får inte göra det här. Jag har inte. Hej och välkomna till en helt ny video. Hej! Vad ska vi göra idag? Vi ska försöka äta upp den här maten på 30 minuter. Alltså, det här är inte bara den här maten. Det här är över 10 000 kalorier. Vi har sett många andra YouTubers som gör såna här typer av challenges när det kommer till att äta en viss mängd kalorier. Kära till JLC, det var faktiskt där vi såg de käkade 10 000 kalorier på 2 timmar tror jag då. Exakt. Skillnaden här är att vi ska äta allt som ligger här på bordet på 30 minuter. Som sagt, 10 000 kalorier och 30 minuter, det blir en riktigt kämpig och svår challenge. Alltså på riktigt, det är jättemycket mat det här. Mm. Alltså, man kan bli mätt på bara en sån här. Och nu ska vi ha i oss vassen meny, vassen dricka, vassen lyxshake. Vi ska ge oss lökringar, vi ska ge oss chili cheese och vi ska få i oss de här dipsen liksom. Nej, jag kanske borgare. Jag har inte ätit på hela dagen för att jag känner att då hade jag inte ens kunnat ge mig på den här challengen. Jerry har gjort likadant. Barnen har ätit i skolan, men det är några timmar sedan nu. Så att jag tänker att vi kanske ska hugga in direkt. Jalla, vi kör! Vem vill ha cola? Ja. Barnen tar cola, vi tar Fanta då. Ja. Pommeslåda, eftersom det är mer kalorier i det, ja. Shit, alltså, jag blir nästan mätt av att titta på det. Mycket mat för min del, alltså. Kommer spy. Alltså, det här är jättemycket mat. Tänk på att en halvtimme går inte så jättesnabbt, så vi behöver inte stressa. Jag känner att du slänger i det andra. Men det är gott. Jag och Jerry testade en nyhet på Max idag. En vegansk burgare. Nacho. Var den god? Helt okej. Helt okej. Inget speciellt. Nej. Inte vad jag tycker i alla fall hittills. Nej. Så här har vi alla dipp. Ska vi dela på dem? Ja. Det är bara till doppa där. Det är bara doppa. Jäklar så mycket lökringar alltså. Jag tar den lilla. Kolla. Kolla. Alltså det här kommer bli tufft. Jag är skitskeptisk, alltså det här är för mycket. Jag är oftast proppmätt efter en hamburgare och pommes. Mm. Och nu ska du ha i dig en lyxshake. Läsk. Och lökringar och läsk. Jag kommer ihåg en munkkällelse när du spydde efter varvet. Jag tror dock att det är värre att äta sötsaker i så här stor mängd än vad det är att äta mat. Absolut. För att man blir så illamående så snabbt alltså. Jag brukar bygga. Puss dit dig nu, Jerry. Du är skithungrig. Alltså, hade man gjort det på 2 timmar så hade man ju haft chans att liksom gå ut och gå en runda emellan. Och försöka smälta ner lite mat, men det kan ju inte vi. Kom ihåg nu. Lite läsk i början, Tina. Kan jag prata nu? Jag har redan klunkat läsk. Har jag? Nu är jag typ mätt av pommes och den här. Men jag dricker du för. Du sa att du inte skulle äta snabbt. Du har redan smält din hamburgare. Nej, jag har inte ens börjat på min hamburgare. Oj, jag tror jag, du var tom. Jag håller på med mina pommes fortfarande. Du jobbar pommes? Ja, du har ätit halva hamburgaren till och med. Jag har inte ens börjat på min. Nej, jag har inte ätit lika mycket. Alltså, hur ska det här gå? Jag äter mycket mat, det är inte en bra kombination. Och så hoppet ligger ju till Alicia på riktigt, för det är ju hon som kan äta så mycket alltså. Jag och Jerry äter en nacho plant beef som är ny på Max. Jerry säger att den är helt okej, jag har inte smakat min ännu. Kevin äter ett friskomål och Alicia käkar en cheese and bacon burgare.
Shit alltså. Vad är klockan? Ingen aning. Det har gått 5 minuter. Va? 5 minuter bara? Ja. Så fast. Det har gått mycket längre. Nej, jag tycker det var kort med tid. Ja, jag är glad att det bara har gått 5 minuter. Ja, för då betyder det att man kan ta en liten pitstopp här. Ja. Jag känner att det blir en kamp det här så. Mm. Jag är ingen superfan av den nya hamburgaren. Inte? Nej. Jag ska smaka den nu. Oj. Jag har druckit en gång, men då dricker jag lite. Oj, jäklar vad stor den är. Ja, jag skulle precis säga det. Vanligtvis så är vissa av de här vegetariska hamburgarna väldigt tomma på innehåll, väldigt lite sallad. Den här är helt proppfull. Ja. Största burgaren jag någonsin ätit. Från liksom en vegetarisk version från Max. Jag känner rent spontant att de hade kunnat hoppa den nachochipsen, för de blev bara sega. Exakt. Jag känner att få dem typ bredvid. Mm. Är det någon som vill smaka? Nej. Det är som en tacosamburgare. Nej. Mm. Jo, jag gillade hamburgaren annars. Mm. Det är ju nachosen, eller det här som blir lite sek, liksom. Oh, my god, alltså. Alltså, vi är 15 minuter på. Oj! Aj, ja, då har vi. Det är redan problemet, alltså. Halva pommesen, lådan. Och liksom 80% av hamburgaren. Jag är redan mätt. Okej, vi har ätit nästan mest. Han och Alicia har ätit mest. Mm. Noobs. Jag är noob på att äta. Min mage har gått bort. Är du inte ont i magen? Nej, jag har inte full än. Jag har inte ont i magen. Hallå? She's crazy. Mm. Nej, du kom. Vad? Här, ät pommes. Varsågod, min vän. Jag äter inte pommes. Ta bort det med jalapenosen bara. Pappa? Ja? Vad heter den? Kommer du spy efter att äta? Jag spyr snart. Efter den här, då har jag en halv dricka och en halv shake kvar. Plus, vi har massa såna här. Vi har såna här. Jag har ätit 3 chili cheese redan. Jag har ätit 2 lökringar. Mm, jag har ätit min hamburgare. Jag har inte ätit upp alla mina pommes. Alicia har glömt sin steak. Då är det bara mjölk på året, va? Mm. Och nu. Men ni vet om man säger får, gris, häst. Jag kan inte dricka det här. Gris och... Får, gris och häst. På engelska. Pig. Det är gris. Sheep, det är får. Men vad heter den? Horse? Horse? Vadå, vad sa jag? Jag hörde horse. Ja, det är häst. Jag säger, varsågod. Få ta ett smak här. Den var jättegod. Jag ska bara gå på toa lite snabbt. Ska du gå och bajsa? Ja. Tiden tickar så du får bajsa snabbt. Mamma, vill jag göra? Kom igen nu, Jerry! Kom igen nu! Oh my god! Går det bra? Nej. Vill du spy? Jag får inte göra det här. Jag gjorde ett tappet sista besök, men nej. Äter jag en bit till så spyr jag. Det här blir den första videon där vi alla får erkänna att vi har misslyckats. Nej, jag klarade det jättebra faktiskt.
Vi måste gå och lägga oss på soffan. Vissa ska sätta sig på toaletten. Vi har fått magkollaps och matkoma. Det här var för mycket mat för oss. Hoppas att ni tyckte videon var rolig att titta på. Glöm inte att lämna like, glöm inte att lämna en fin kommentar och glöm absolut inte att subba på kanalen, så ses vi i nästa video. Hej då!